allihopa. Tjena Östen. Hallå Håkan. Senaste nytt om Nord Stream kan vi väl kalla det här. Det här är väl, vi säger att det är en lunchklubb, men det är ju lördag idag så man får väl äta lunch när man tycker. Det här med Nord Stream, det är nästan alla är överens om att det var ett sabotage. Och Sverige förekommer i de spekulationerna som kanske är delaktiga i det här. Och i den här utredningen då som svenska regeringen drog igång, eller övergångsregeringen ska vi väl säga, så vill man inte ha någon insyn. Tidigare så har man ju sagt nej till Ryssland och nu säger man nej till tyskarnas begäran om att också få undersöka det här. Var ska vi börja där, Östen? Ja, exakt. Va. Det var en artikel som det var du som först hittade här då, i Sandnytt. Man försöker dammsuga av så mycket som möjligt av alternativmedia. Är det fel att kalla det för alternativmedia, fria medier? Ja, exakt. Och det är för mig i alla fall nytt det här. Va. Och artikeln är ju faktiskt från igår. Mm. Nämligen det faktumet att tyskarna då har ju då visat då hyfsat tidigt då är intresserade av att delta i den här utredningen om hur det verkligen ser ut på botten här och sprängningen. Mm. Och jag tycker det från början varit rätt märkligt att Sverige har kunnat styra det här i sin riktning så länge och så stort med tanke på att det är internationellt vatten. Sen att det kallas för ekonomiskt territorium, va? Jag måste erkänna att jag vet inte riktigt vad det betyder. Det är, min värld så är det är någon gammalt jävla skit, va? Ja, det är någon kvarleva från gamla tullunionen. Ja, Sverige äger ju inte den här ledningen, utan det är ju tyskar och ryssar då, ska man i sådana fall säga. Men ändå så har de då lagt en enorm hemlighetsmakeri runt omkring det hela. Och från början så anser i alla fall jag då, det här är jättetydligt att man vill försöka mörka någonting, och det gör man inte om man inte själv är med. Jag tror att Sverige, jag är övertygad ska jag säga, jag själv är övertygad om att Sverige har deltagit i en operation här. Och Sverige har inte släppt någon dykare ni har lagt, det har USA skött själva förmodligen. Kanske med hjälp av någon annan nation såklart. Ja, de har varit där i området flera gånger. Det finns ju bevis på amerikanska. Ja, de har varit både innan sprängningen och inte minst då efter sprängningen. Va? Så att jag tror att det här att man nekar Tyskland att vara med och att få igång en, som är normalt i sådana sammanhang, en internationell undersökning utav det hela. Där står beskrivet ganska väl. Ja, förslaget var ju att det skulle bli en utredning gemensamt då mellan Tyskland, Danmark och Sverige initialt. Sen har ju Ryssland begärt att få vara med, och det har avvisats, men inte officiellt, men det har avvisats muntligen av Magdalena Andersson, expeditionsregeringen, alltså övergångsregeringen. Och så sen motiveringen då till att man nekar tyskarna. Då säger de så här att det är Sveriges säkerhetsklassificering. Den är högre än andra länders när det gäller att dela med sig av gjorda fynd. Och man kan inte släppa in några andra aktörer i utredningen. Ja, men Sverige, de är ju experter på mörkläggning. Det vet ju både sen Palme, sen Estonia och andra exempel. Och det här har ju förmodligen varit... Det här är förmodligen varit, skulle jag tro, i alla fall kanske huvudskälet till att man har med Sverige som icke-medlem i NATO. Vem vet, kanske är så att inte NATO varit inkopplat överhuvudtaget, utan bara då USA och den här kohandeln om svenska NATO-medlemskapet, va? Någonstans på något sätt hänger ihop. Va? Men som du sa, va, det stod så här att säkerhetsklassningen har med sig svaret för hög för att dela med sig till andra stater. Så det är inte bara det att de inte får vara med, de delar inte med sig tydligen heller utav informationen. I den här artikeln då, som Sandnytt jättebra skrivit då, Mats Degerlind som har skrivit den, så ges det också, heter den, är väldigt bra, så finns det länk då till den tyska tidningen Der Spiegel. Ja. Och där kan man själv läsa att Der Spiegel, som är ganska ansedd ändå, får man säga, ja, tysk tidning. Vad de säger, och det är bara högerklicka med musen på mitt i artikeln, då får du upp en som vanligt, som jag sagt förut då, en lista då,
Och då väljer den rubriken som heter översätt till svenska. Då är det mycket lättare om att det kan tyska flytande. Och då kan du läsa hela artikeln. Och det är ju journalist tyska, va? Så att det kan även för jag som talar flytande tyska så får jag läsa långsamt på tyska. Men... Ja, jo, men det är väl inte konstigt, va? Men för den som önskar, menar jag, så kan man göra, ja, så. Annars kan man läsa på, ja, tyska. Ja, det är väldigt intressant. Men det är bara om man liksom vill få... Det kan vi använda också med folk gnäller ibland. Ytterligare detaljer, nyanser, ja, va, och så vidare. Va? Ja. Jag tror att det här är... Ju, ja. Ibland får vi kritik att vi inte nämner vad fan vi hittar informationen. Ja. Det är en annan grej. Nu har vi läst Der Spiegel och vi har läst artikeln på Samnytt. Ja. Så det är källorna, okay, för dem som... Vi ska ta till oss ut det. Jag tycker nog att vi har delat med oss ganska mycket länkar, men all right, vi tar till oss det. Vi ska försöka ge ännu mer länkar då, men vi ser ju ofta vad vi hittar i alla fall. Det kan vara Frihetsnytt, det kan vara Samnytt, det kan vara Nya Tider, Fria Tider, något av de andra då, fria medierna, ja, i Sverige som man gör att... Någon enstaka gång Svenska Dagbladet eller Expressen eller något annat, men det hör till, ja, ovanligheterna. Ja. Men jag tror ju liksom att jag tror så här, va. Och nu är vi inne på spekulation, va? Men jag vill gärna dela med mig av min spekulation. Jag tycker inte det är fel, va? Nej. Jag tror att det är så på det här viset. Man har valt att säga nej till Tyskland officiellt. Det kan vara så att Tyskland är med på den här operationen, va? Som Sverige är helt övertygad om är med på det hela. Men det behöver inte vara så. Men om inte annat så är det för att legitimera att säga nej till Ryssland. Att man vill visa att man är konsekvent. Ja, det är inte bara Ryssland som man vill säga nej till, va? Nej. Och Ryssland som bland annat äger den här pipeline, de borde ju verkligen vara den som får vara med. Men nej, och då säger man också nej till Tyskland. Och det kan vara fake. Alltså med andra ord, båda staterna är överens om att, eller också så är det så att Sverige själv väljer att vara konsekvent, beroende på vem som är egentligen uppdragsgivaren, om det är NATO eller om det är USA. Jag tror att det är USA faktiskt. Men all right, det är också spekulation. Men jag vill dela med mig av spekulationen. Så här tror jag ligger till, va? Det ska bli jättespännande att fortsätta med det här, om de aldrig kommer dela ut, eller förlåt, dela med sig utav det de har hittat dessutom, va. Inga fotografier, ingenting finns det, va. Inget av de grejer man har beslagtagit, vilket man också har gjort tydligen. Så att vi får se. Det här tycker jag, det var bra att det föranledde ett lunchklubben även lite sena, för det här är en intressant detalj som ska bli jättespännande att följa, va. Exakt. Och jag menar, Tysklands inrikesminister, hon gick ut med att de ville ha en gemensam utredningsgrupp då i enlighet med EU-lagstiftning som skulle bildas. Och då skulle man då ha Tyskland, Danmark och Sverige. Och Danmark, när det gäller dem, så enligt vissa uppgifter, jag vet inte källan, men Samnytt står det på. De vill dra igång också en egen parallell utredning om det förmodade sabotaget. Och det skulle ju också vara intressant. Vi har en känsla av att Danmark skulle vara lite öppnare. De har inte lika hög säkerhetsklassning som Sverige. Nej, ja, det är pinsamt. Sverige är bara det går från pinsamhet till pinsamhet. Hoppas det blir bättre nu efter valet. Men det här är ju en katastrof i pinsamheter, tycker jag. För svenska, alltså för svenska. I samband med det här också, det här krismötet som hölls i torsdags. Det har inte kommit ut ett ljud vad det handlade om. Nej. Hade det här krismötet. Nej, alltså jag har faktiskt varit inne då på regeringens hemsida idag. Och där står ju bara väldigt kort att man har haft det här rådet. Vid dagens krishanteringsråd har rådande omvärldsläge diskuterats. Vikten av vaksamhet och god beredskap har betonats, va, säger statssekreterare Emma Lennartsson som leder krisledningsrådet. Va. Men observera att de myndigheter man har haft med här då, va, som har varit med här, och det är från Energimyndigheten, Finansinspektionen, Försäkringskassan, Kustbevakningen, Livsmedelsverket, Naturvårdsverket, Skatteverket och Trafikverket. Flera av dessa är sedan 1 oktober sektorsansvariga myndigheter, står också. Det står på deras hem, men det är allt som står. Det står ingenting om vad de kommer fram till. Mm. Det är vad de har presenterat nu på regeringskansliets hemsida, regeringen.se. Och ja, vad ska man säga? Det kommer säkert inte fram någon mer, va? Men deras dagar är förmodligen räknade. Nej, men misstankarna bara växer när det är på det här, ja, sättet. Va? Ja, jag misstänker ju att då man, jag menar, om Nord Stream nu, om det på något sätt skulle visa sig att Sverige var jätteinblandade
då har man ju satt igång en så kallad false flag. Va? Och med det här krismötet då, då kanske man planerar någon annan jättelik false flag. Ja, för att gynna sig själva. Och så som du brukar påpeka, Östen, allt hänger ihop med att Sverige till varje pris nu av någon jävla outgrundlig anledning vill in i NATO. Mm. Och det är alla politiker idag överens om. Mm. Det finns ingen NATO-kritiker någonstans. Mm. Annat än alltså, i min värld kan det vara som jag sagt tidigare också, va? I alla fall att antingen så vill de in i NATO. Eller rättare sagt, man säger så här, de vill in i NATO, ja. Och då blir följdfrågan, jag som har yrkesskada väl utredningar, då blir nästa fråga, varför vill de in i NATO för? Och då är det, för mig så är det egentligen tre stycken huvudskäl. Det ena är att det blir kraftigt försämrat läge för Sverige på grund av sin neutralitet, vad gäller hotet då från Ryssland. Mm. Två, de har blivit rikligt belönade, de som har suttit och så att säga haft USA då hängas över axeln på sig och vill ha med Sverige då för att genomföra en operation. De har lyckats lura Sverige, vilket inte är svårt. Och tre, det är att de är hotade, och den ska man inte glömma, att USA har, för det är i så fall bara USA som kan göra det, hota Sverige med någonting, vilket jag inte vet vad. Hota in oss och bli en legitim fullvärdig medlem och se till att vi själva ansöker om det hela. Vi har ju indirekt varit medlemmar sedan typ 50-talet. Va? Så ja, att det ja. Även när jag gjorde tjänst 78-79 och in på 80-talet så var ju den ledefri, det var ryssen. Men då rådde det ju kommunism och Sovjetunionen. Ja. Va? Ja. Så det var, då var till och med jag positiv till NATO. Och vi släppte ju igenom NATO-övningar och såg bland fingrarna svenskt territorialvatten flera gånger. Vi har samövat med NATO i många herrans år, både med flyg och sjöstridskrafter och annat. Va? Så att, men en annan grej, mina tankar går ju till att man har mutat sig fram här när det gäller NATO för Sverige. Och sen ska vi komma ihåg att det är en övergångsregering som alltså nu sagt nej till Tyskland. Frågan är om de rättsligt kan det överhuvudtaget. Va? Där är ju mina kunskaper i juridik för dåliga, va? För att förstå det. Ja, det är för mig också. Mm. Ja. Ja, då. Det är en väldigt relevant fråga, va? Och det... De kanske har räknat iskallt då med trots allt valfusk och liknande att de skulle vara kvar då i makten. Det får vi se efter måndag här, för det blir en omröstning. Så det kanske ändå landar där, vad vet jag. Men det är svensk man ska säga, politiskt ledarskap och som vi har haft hittills, va? Det går ju då från pinsamhet till pinsamhet, tycker jag. Va? Och sen kan man ju säga så här. Du nämnde förut det här med att mörka din tradition, ja. Och det har ju funkat ganska väl. Ja, alltså, man lyckas med att mörka ganska väl. Man lyckas med att mörka massmordet på 852 personer, minst i form av Estonia, och även en statsminister avrättning har de lyckats trolla bort. Ja, exakt, va. Och jag menar, det är ju... Då tänker man så här, har det funkat en gång, har det funkat två gånger, då funkar det säkert tre gånger. Och det beror på att svenska folk, i majoriteten av svenska folk, vill säga, inte alla, men de är så godtrogna, va? De tycker att systemet funkar så jävla bra, va? För att än så länge för mig, ja, och så vidare. Journalistkåren är också ett jätte... De är medlöpare, va? Ja. Det finns inga kritiska journalister längre. Jag menar, SVT igår kväll, istället för att göra något vettigt så visar de grafisk, explicit pornografi klockan 22.00. Mm. Alltså det är vad de ägnar sig åt. Ja, det är liksom, det är, titta här, men inte där. Nej. Det är vad de håller på med. Exakt. Och det svensken gör ju så, att med säger de så, då ska vi titta där. Det är egentligen att titta på bort från mainstream media och titta på alternativa media istället. Sanningsmedia, mer sanning. Ja, det riktiga medieutbudet finns ju nu tack vare internet. Ja. Och det gäller inte bara Sverige utan helt globalt. Va? Så, jag menar CNN till exempel, som betraktas av många som någon form av nyhetskanal.
det är ren köpt propaganda har det ju visat sig. Det är ingenting annat. Det är frågan finns ju motvikter till det idag, va? Som till exempel Fox och Redacted framförallt. Ja, men vi uppmanar alla, vi lägger länk till Samnyts artikel där också finns en klickbar länk alldeles i början till Der Spiegel, och som Östen mycket riktigt påpekade, det är bara högerklicka. Jag vet inte hur man gör på en Mac, men på en Windows-dator... Ja, just det. En PC funkar. Högklicka och sen klicka sen, läs på svenska eller översätt till svenska. Artikeln är ju på tyska för en tysk tidning. Ja, den är på tyska och det är ju naturligtvis inte så där jättelätt för de flesta. Nej. Inklusive mig själv. Det tar för lång tid och på läsförståelsen helt enkelt. Även för mig som har läst tyska i 12 år kan jag säga. Jag kan flytande tyska. Jag gick i skola första året. Så jag läste från första klass, har jag läst både tyska och engelska. Ja, jag med. Och så, men sen lärde jag mig, när vi hade tyska grannar, när mina föräldrar bodde i Portugal och de var jävligt trevliga så vi umgicks och de kunde bara tyska, de kunde ingen engelska, det var folk i min ålder. Så då blev jag flytande verbalt, alltså samtalstyska. Men det innebär inte att jag kan läsa journalisttyska. Nej, men det är inte jävla. Ja. Ich kann Deutsch sprechen mit kein Problem. Så, om det är liksom på vanlig konversationsnivå. Det är, och sen finns det ju väldigt många synonymer. Det finns lika mycket latin i tyskan som det finns i svenskan och nästan lika mycket som i engelskan. Så att tekniska begrepp är ju inga problem. Nej, det är faktiskt det är mycket gemensamt som du säger med tyska, svenska och engelska. Och svenska. Om man spränger så är det med ä på svenska men det är med e på tyska. Sprängen. All right. Vi tackar tittarna. Superfina tittarsiffror senaste tiden. Enormt tacksam för det. Och Östen har fina siffror för han lägger upp på sin kanal på Swebtube. Titta gärna på Swebtv Nyheter från igår. Där undertecknad fick vara med och kommentera Nord Stream. Och Jesper Johansson gjorde ett fantastiskt jobb på Swab TV. Men den ligger även på Swab Tube som går att se precis när man har lust. Dagens nyhetssändning klockan strax efter 18. Då. Ja, exakt. All right. Tusen tack Östen. Så säger tack, tack och hej för den här gången. Så det vi får återkomma. Japp. Yep.